Hej allihopa, ett härligt väder har vi här i Gävle idag. Solen strålar och perfekt vinterväder. Har varit in på banan med 8 hästar igår. Började köra Action Launcher, Quantum Double S, Quiet Please och Annie Red Skyfall. Och vi körde ganska lugnt och fint, 24 full väg och jag var jättenöjd med allihop. Kommer börja leta lopp åt samtliga de 4 i början på mars. Sen körde vi Icona Pop tillsammans med Gigantic Poco, Dark Surprise. Nej, det var det inte alls. Nu ska vi se, det tar rätt. Men som Blanche och Krickan. Och där fick Icona springa 2000 meter i 34 fart. Och sen fortsatte de andra ytterligare varv och hamnade på 27-3000 meter. Gigantic kändes jättefin. Ska dubbelkollas lite med veterinär på torsdag. Sen målsättningen att hon ska starta i april. Men som plan siktar vi på 6 mars på Gävle. Idag har jag varit in med 3-års kallblodet Kuling och Enzo Bocco. Och vi körde runt strax över 40 med de 2000 meter. Men där siktar jag inte på någon start förrän tidigast i maj.